Ska vi se om vi har länkarna med oss här. Jordan och jag tror Magnus är med oss. Och jag ska först säga god morgon till er. Ja, det är snudd på lunchen snart, men hör ni oss klart och tydligt där? Mm, det gör vi. Vad bra. Jag tänker göra det lite enkelt för oss här för att se att ni är uppkopplade och att ni hörs ordentligt. Att Jordan, du får bollen så får du berätta vad egentligen det här handlar om och så får Magnus hänga på vid tillfälle. Varsågod Jordan. Mm, tack. Ja, precis som alla andra kommuner i Sverige och städer runt om i världen står Södertälje inför en omfattande omställning. Vi har bara 10 år på oss att uppnå de globala målen och denna decennia 2020-2030 kommer vara avgörande för skapandet av hållbara livsmiljöer där alla kan leva och verka inom planetens gränser. Nästa. Södertälje växer. Vi har precis blivit en kommun med över 100 000 invånare. Vi har en politiskt satt bostadsmål att bygga 20 000 nya bostäder innan 2036. Och idag har vi cirka 75 olika styrdokument som kommunen har tagit fram för att styra verksamheten. Det är allt ifrån översiktsplan, digitaliseringsstrategin, odlingsstrategi, pollineringsplan, folkhälsostrategi, avfallsplan och så vidare. Men utifrån de 75 styrdokument vi har är frågan hur kan vi visualisera den komplexa samband mellan olika mål och strategiområden för att säkerställa långsiktigt välmående, positiva upplevelser, en stark identitet, rum för innovation och en gemensam framtid. Samtidigt som vi bygger morgondagens hållbara helheten. Next. I Södertälje är mål och budget det övergripande styrdokumentet för kommunfullmäktiges mål för en hållbar utveckling. Därutöver finns de här 75 styrdokument uppdelat i 11 kategorier. Dels aktiverande styrdokument som strategier och handlingsplaner och dels normerande som policies och riktlinjer. Idag är alla styrdokument PDF-filer, interaktiv som bäst eller bara inskannade dokument. De har ingen koppling till varandra eller de är inte sökbart som en helhet. Det gör det svårt att både hitta rätt information snabbt, att förvalta, implementera och följa upp mål från dokumentet. Det vill säga att vi ser delar men inte helheten. Det är ett slags strategisk och policy-krigsdimma, om vi säger. Next. Frågan är just hur kan vi skapa en helhetsbild över alla målsättningar, intentioner och åtgärder och hur de förhåller sig till varandra för att uppnå politiskt beslut i Södertälje och i förlängningen de globala målen. Hur hittar vi synergieffekter, gemensamma mål och målkonflikter? Hur synliggör vi vinster som finns mellan olika kontor, olika budget, strategier och verksamhetsplaner? Nästa. Vi vet att verkligheten kan inte delas upp och paketeras i 11 kategorier. Vi vet att allting hänger ihop. Jag tror att det är mindre viktigt hur många styrdokument en kommun har. Fokuset bör ligga på hur de relaterar till varandra och hur man kan navigera komplexiteten för att hitta gemensamma mål och finansiera åtgärder tillsammans med andra enhet, andra kontor eller andra aktörer. Hur kan vi bäst förvalta den stora investering varje styrdokument kräver? Hur jobbar vi med ständiga förbättringar, livslång lärande och hur kan vi bäst bjuda in kommuninvånare i processen? Hur kan vi proaktivt istället för reaktivt utforska nya strategiområden? Hur ser vi till att leverera på våra politiska mål? Det är många frågor. Men vi har tagit det första steget nu. Nästa. Vi, Södertälje samhällsbyggnadskontoret, inom ramen för arbetet med den nya översiktsplanen och särskilt den digitala översiktsplanen,
har påbörjat en process tillsammans med Sustainet och Changemakers Education för att bygga en struktur för den strategiska helheten för att uppnå vår hållbarhetsmål. Arbetet påbörjade i januari, men vi vill redan nu visa upp vad vi har gjort hittills. Och första steget som ni ser är digitisering av alla styrdokument. Det vill säga att all information ska gå från analog eller inskannade dokument till digitalt text och data. Helt enkelt, vi samlar informationen i en offentlig sökbar tillgänglig databas. Hur första steget digitalisering kan se ut kommer vi visa några skisser på snart med Magnus. Men det är på steg två där det börjar bli skitspännande. När vi kan bygga och synliggöra kopplingar mellan olika dokument och områden och discipliner. När vi kan lägga till styrdokument på andra nivåer, till exempel nationella eller regionala dokument som RUFS, regional utvecklingsplan för Stockholm, eller den nationella livsmedelsstrategin till exempel, eller EU Green Deal. Jag tror vi måste sista det till i sin helhet och som en del av Stockholmsregionen, av en del av östra Mellansverige, av EU och världen. När vi tar fram nya styrdokument är det en investering i den strategiska helheten och inte bara investering i ett dokument. Med detta utgångspunkt kan vi börja samla lärdomar från framtagningsprocessen och uppmuntra livslång lärande inom kommunkoncernen. Och efter det kan vi börja drömma om vad den digitala transformation skulle innebära för strategisk planering på kommunal nivå. Kanske kan vi automatiskt identifiera nya möjligheter mellan strategiområde, crowdsourca på strategiska plan med kommuninvånare, visualisera och analysera i komplexa system samtidigt som vi bjuder in kommuninvånare att vara en aktiv del av demokratin. Vi måste skapa en struktur som synliggör de komplexa samband som finns mellan mål och målkonflikter och mellan alla styrdokument som kan hjälpa oss att vänta på den oväntade. När vi ser helheten kan vi börja ta väl informerade beslut. Nästa. Men i det första steget har vi identifierat några mål och förflyttningar för den här struktur och verktyget och hur vår egen arbetsflöde inom kommunen kan förbättras. Vi vill flytta från de här fristående, utspridd PDF-dokument till en interaktiv, sökbar och transparent helhet. Det vill säga ett dokument som är en del eller en nod i en strategiekosystem. Att kunna söka på ett begrepp som till exempel dagvattenhantering eller livsmedelsförsörjning och se beskrivningar från alla relevanta dokument på en gång. Tillsammans, att kunna söka på olika taggar, till exempel ekosystemtjänster, för att se visuella kopplingar mellan alla dokument som diskuterar ekosystemtjänster och har mål eller åtgärder kopplat. Att kunna se alla åtgärder från alla handlingsplaner visuellt tillsammans, organiserat utifrån både globala mål och kommunala mål, sökbara med olika taggar och nyckelord, och se hur långt vi har kommit med implementeringen av dessa mål. Och dela den informationen med kommuninvånare och inom kommunkoncernen i realtid. Det skulle underlätta framtagning av nya dokument, förbättra verksamhetsplaneringsprocessen, ge information i realtid och skapa delaktighet genom ökat förtroende både internt och externt. Vi vill minimera risken att en styrdokument blir en one-off eller en hyllvärmare, för det ska de aldrig få vara. En styrdokument är en del av den strategiska helheten som påverkar inte bara sitt eget område, men alla andra samtidigt. För exempel, vi kan ha ett mål att bygga en park i ett styrdokument, grönstrategin till exempel. Men en park handlar inte bara om markanläggning, eller sandlådor, gungor och växlighet. Det är i lika hög grad kan denna parken uppnå mål
från folkhälsostrategin, arkitekturstrategin, odlingsstrategin, pollineringsplanen, översiktsplanen, cykelplan, vattenplan, avfallsplan och så vidare. Om vi bara tar tiden att se helheten och skapa det tillsammans. För att uppnå de här vår globala och lokala mål behöver vi komma samverka, samfinansiera och samarbeta inom kommunen och med externa aktörer. Om vi kan lyckas bygga en struktur och en arbetsflöde för hållbarhetsstyrning där rullande revidering, löpande uppföljning och transparens är inbyggt, där vi kan se helheten, kopplingar och möjligheterna mellan olika discipliner och kompetensområden, där vi kan navigera komplexiteten, där resiliens och systemtänkande är grunden, tror jag att vi kan skapa en hållbar framtid på riktigt i 10 år. Det är ingen liten idé eller drömmar, men nu tänkte jag lämna över till Magnus för att presentera just hur den första steget, digitalisering, skulle kunna se ut och hur digitalisering kan bidra till hållbarhetsstyrning i samhällsbyggnadsprocessen. Tack Magnus. Nästa. Ja, hej. Magnus heter jag. Jag är delägare på IT-företaget Sustainit. Vi jobbar med fokus på hållbarhet och miljöfrågor. Vi är ett 15 personers företag. Trots att vi är ganska små så har vi kompetens att jobba hela vägen från användarperspektivet hela vägen ner till implementation med fronten och backen. Tung teknik. Jag ska försöka prata lite om teknik och projekt som stödjer det Jordan har presenterat här. Och ledord för vårt företag och för hur vi vill jobba är att vi gillar agila projekt. Det är väl inget jätteunikt, men vi har ett starkt fokus på användaren, så att det är liksom användarcentrerad design och vi börjar och tittar på hur det här ska användas. Vi gillar öppenhet, API-er, funktionalitet som görs tillgänglig inte bara för det här projektet utan för andra intressenter, andra företag som utvecklar olika tjänster. Och vi ser helst att det vi gör ägs av vår kund. Så att är det möjligt så vill vi gärna att kunden liksom behåller sin information, behåller datat och vi vill liksom inte byta ut något och hitta nya lösningar. Nu är vi i ett pilotprojekt med Södertälje. Och för oss är ingången på det här två olika sätt, eller det kommer från två håll kan man säga. Det ena är användarprocessen, och där vi har intervjuer, vi har workshops och vi tar fram prototyper för att se hur man jobbar idag med de här frågorna, de här styrdokumenten och även det lite mer visionära då, hur vi ska kunna jobba framåt. Sen är det teknik, det är ju liksom vår hemmaplan sedan jättemånga år tillbaka. Och nyckeln i det här sammanhanget, det är de här styrdokumenten. Och det som är utmanande och öppnar massa möjligheter, det är hur vi ska gå från analogt, om man får kalla PDF för det, till en digitiserad mellanstation kanske till fullt ut digitalt. När vi är digitalt då tycker vi att då är det information snarare än dokument kanske. Och ja, vi i det här pilotprojektet som vi bedriver nu, så det som kommer ut av det är en kravspec som både är visuell men också teknisk. Och det vi planen som det ser ut just nu är att driva ett projekt i 3 etapper. Anledningen till att vi delar upp det i 3 etapper är att vi inte är så förtjusta i sådana Big Bang-projekt, utan
leverera delmål, leverera både teknik och mindre funktionalitet, och så bygger vi på därifrån. Och om vi tittar på bilden, de är ganska lika de här tre bilderna, det är en liten olika date så att gå igen där. Då utgår vi från en dashboard, så att när man kommer in här som användare så ska man liksom få sin bild. Och i första etappen så kommer vi, ur användarperspektivet så kommer det bli väldigt grundläggande. Man kommer bara kunna göra ganska basic search, eller sök, så att ett antal taggar, det är ett antal områden och kanske någon form av lättare sortering. Och projektmässigt så kommer det bli väldigt få användare. Jag vet inte, Jordan, om ni hoppas på jättemånga, men jag tippar på att vi kanske släpper in 5 pers eller någonting första omgången. Och här så ligger vi kvar med PDF-erna. Den här analoga strukturen, eller vad hur vi nu kallar det. Och i bästa fall så är de text. I sämsta fall så är det liksom bilder. Och då kommer vi extrahera viss information från de här dokumenten och därvis göra dem sökbara här. Och syftet är att liksom komma igång, få plattformen på plats. Vi tror att det här är gjort ganska snart. Vi får se. Och i slutet av den här etappen, som är ungefär 4-5 månader, kanske ett halvår, så kommer vi också göra det största i hela projektet. Att vi kommer gå över från analogt till digitalt. Så att transformationen sker ganska tidigt i projektet, men vi har en grund redan, så att allt funkar. Och det finns 3-4 olika sätt att göra den här transformationen på, ser vi. Och det beror lite på vem kunden är och vad de har för behov och var man ligger helt enkelt i teknikmässigt. Vi tycker en intressant väg är att titta på CMS, Content Management System. Där kan vi få det här, vi gillar att kunden äger sitt data. Man kan kontrollera det på ett sätt som man är van vid och så vidare. Sen i etapp 2 med det här projektet så kommer vi bygga vidare med avancerat sök. Den tekniska plattformen är på plats. Vi har ett API som sköter kommunikationen med bakomliggande struktur som nu är då digital information. Här borde vi kunna lägga på flera användare. Vi har korsreferenser. Vi kommer sammanställa information från flera. Jag vet inte om vi fortfarande säger dokument, men de här styrdokumenten eller styrinformationen, att vi kan hitta synergieffekter, vi kan börja söka på de olika miljömålen i de olika dokumenten, vi kan sammankoppla och vi kan se hur man får en bättre bild, precis som Jordan sa. I den här etappen introducerar vi också nästa stora viktiga del, och det är, går väl under arbetsnamnet, gemensamma arbetsytor. Och då pratar vi om möjligheten att kunna, ja just det, bilderna där, vi kan titta på bild 2 då. De är ganska snarlika, och det är liksom, vi visar upp den informationen som finns i etapp 1. Så gemensamhetsytorna, det handlar om ett sätt att kunna sprida informationen, så att vi, jag tror att idag kanske det är så att man hittar en PDF, information som man tycker är nyttig i ett projekt som man har. Man jobbar med några personer. I bästa fall kanske man mejlar länken och säger titta i etapp 2 här, eller i stycke 2 här är intressant information. Och med de här gemensamma arbetsytorna så kan man skapa sig en liten grupp. Man kan lägga in ett antal dokument, ett antal informationsbitar i den här gruppen, och man kan dela och samarbeta med den här informationen. Tack så mycket, Magnus och Jordan. Vi sitter här och funderar på massa saker, Isak och jag.
För det första så är ju detta verkligen ett exempel på att Södertälje kommun är platsen för innovation. Så det är jätteroligt att höra. Mm. Men fundering är, det här är ju naturligtvis, istället för att bläddra i kataloger så finns det digitalt och det blir mer transparent antar jag. Och med transparens så kan ju fler kika på saker som man inte vill att de ska kika på. Man får fler jobbiga frågor och sådär. Jag vet inte vad Jordan säger om det. Mm. Ja, alltså alla styrdokument är ju fastställt av olika nämnder i kommunen. Så allting är ju, om det finns i ett godkänt styrdokument så är det öppet för allmänheten att ta del av, för att läsa och se till att vi håller våra löfte, att vi levererar på de hållbara mål som är satt. Så det är ett sätt att bli mer transparenta och lättare att hitta information för oss som jobbar på kommunen, men också kommuninvånare som kanske har en fråga eller vill vara aktiv i demokratin. Mm. Jag vet också att Isak har en fråga till Magnus, tror jag, va? Ja, vi får väl se vad som nappar på. Jag blir lite nyfiken just till, det här är ju en möjlighet för samverkan. Ni är inne på olika dokument som kan samverka med varandra och kunna se. Hur mycket kan man skala upp? Nu pratar vi om Södertälje. Where's the sky? Is the sky the limit? Liksom. Hur kan man skala upp det här? Går det? Ja, det är vår förhoppning är ju att det här kan bli ett frö i en lösning eller en kärna i en lösning som dels kan bygga vidare till flera kommuner men också andra områden med liknande problematik. Och det vi gillar med det här, vi vet ju om att vi är ett företag med 15 personer, jättesenior och så vidare, men vi har vår gräns, så att vi gillar ju det här med öppna API-er, där vi gör informationen, vi gör funktionaliteten tillgänglig för vem som helst egentligen. Och det är upp till vår kund vad de vill landa med det här, så att säga. Så att, ja, men sky's the limit, lite så är det. Bra. Jag tror ni kan träffas och prata mer efter det här. Tusen tack Jordan och Magnus för att ni var med tack oss. Mycket. Och Isak, vet du vad vi ska göra nu? Nej. Nu ska vi tillsammans med tittarna kika på hur det är då nu när vi blir en sammankopplad, uppkopplad stad. Och ett sådant samhälle kan ju ta vägen var som helst. Mm. Vi kikar.